Oh shit, here we go again. Hallå. Alla blir intresserade nu. Ja. Har lite problem där och tänkt, nej, är det mig han ska rapportera? Eller är han bara här för att snacka skit? Jag hoppas på alternativ 2 i så fall. Ja, lite för. Blir det någon träff här idag eller vad som är? Ja, viktigt. Det verkar lite så, ja. Ja. Hur tänker ni det här med sammankomster och max 8 personer? Vi är väl 8 nu va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har ändå hjälmar på oss. Ändå hjälmar. Nej, de får springa iväg. Ja, en springer. Ja, nej, jag vet inte om det är nu. Det kan vara bra att ha med sig det om det blir större liksom, träffar och sånt där. Att det faktiskt kan vara brottsligt. Ja. Annars då? Mopparna? Någon som är sugen på en liten besiktning? Ja. Inte det. Ingen som vill gola på polan då? Är det inte någon jag borde sätta tänderna i? Nej. Inte det. Heller? Nej. Fan, har du dubbla revskyltar? Nej, det är... Nej, vad är det som sitter finns här? Det är så här skydd för diskvätter upp vatten i luftburken annars. Aha. Så det är bara där. Fan, sitter det intaget där? Ja, det sitter under sadeln liksom. Ja, för på krossarna brukar det ofta... sitter med luftfiltret typ. Ja, men det sitter här det? Och så är luft... Det är öppet lite här och... Jag tycker att jag skulle tänkt på det så här. Ja. Annars så är det andra. Ja, det var väl fisken här. Olla, ja. Den nu trimmar, den kör jag härifrån. Täckar den, eller? Det här var inte bra, grabbar. Släpper lite binder. Jag ser direkt upp flera här som inte är okej. Det är liksom nummer ett, sätta på sådana effektljuddämpare och effektkrökar. Det är ju det, det lättaste för en polis att se. De har inte ens en besiktningsman för. Men jag har funderat på det, om man sätter på en sån för att det är styling eller på något sätt om ljudet. Men om den fortfarande gör laglig hastighet, är den olaglig då? Jag har hårdare, så ja. Det är ju enkelt. Alltså, även om den är e-märk, alltså e-märk. Lagligt märk och sådana alla pluggar. Ja, en modern moped, den är väl helt godkänd, precis som en bilar. Ja, jag vet inte. Den godkänns ju ett stycke och då får du inte ändra egentligen någonting. Men om det är segel... Jag ska inte svära 100 på det med moppar. Ja, jag hade den diskussionen igår med de föräldrar om det är helt ja. Jag skulle gissa att det är så även på moppar, för det är så mycket enklare för tillverkarna att göra det, liksom bygga en moppe och så får den godkänd i ett stycke, än att varje liten jäkla del ska vara liksom godkänd separat. Men jag lägger en liten rösta för att det kan vara så att jag har fel. Men sen är det väldigt, väldigt få, alltså i princip alla de här effektljuddämparna är ju gjorda för att man ska ge lite extra. Så mäter man upp dem, sen det är kanske knappt är märkbart, men likvaktigt så gör man en teknisk undersökning och mäter upp handtag och sådär. Men till exempel de här speglarna är inte riktigt okej. Nej, jag tror inte det. Det är en jävla djungel, men det finns ju, man räknar ju på vinklar och hur mycket man ser bakåt. Så jag ska se om jag har något på Rippkörkort såhär. Ja, gör det. Riktigt så här. Jag säger att det är lyxbyre. 10 kvar. Ja, det är ju duktigt. Markalla. Markalla. Jag får gå till hela luxbyren. Den säger jag direkt. Jag har min dator. Man kan säga ungefär så här. Den här typen av skisser är det. Så det är rätt komplicerat liksom, men det finns massa regler för vinklar och på ett visst, på typ 3 meters avstånd så ska så här, ska synfältet vara så här brett i backspegeln och det är rätt komplicerade grejer. Så egentligen så är det inte bara att byta. Sen kan jag ju säga att de
om jag besiktar en sån här moppe. Om jag sätter mig och tittar i spegeln och när jag ser bra bakåt, då bråkar jag inte jag om det liksom att det sitter en sån spegel istället för att man kan. Man ska tänka till lite när man liksom frångår originalutförandet, då är det sällan riktigt okej. Är ni skolan igång nu, va? Ja. Det är 2 veckor kanske det var lågt. Ja, förra veckan i skolan också. Ja, det blir det. Vi kommer fast en hund också, jag vet inte om det är samma. Jaha, det är ju Björn. Björn kör jag. Den grabben kör man inte ifrån. Nej, jag har inte testat. Nej. Har ni sett, vet ni vad Isle of Man TT är? Ja, jag har sett dem. Ni har sett när han kör där? Ja. Han är snabbaste svenska, snabbaste nordbo genom tiderna runt den. Nej, inte de. Mopparna, de ska förverkas. Vad händer här då? Vi står och pratar lite avsökningsområde i backspegeln, vad som gäller och sådär. Så det vore bra att Anna kom ut och kan reda för det. Ja. Händer något här då? Är det lugnt? Det är ganska lugnt. Har ni rullat upp från Stillsund ner då? Ja, jag från Ljungskile. Du är det inte någon av de här mopparna som är 45 i alla fall. Nej, det tar ju några timmar att åka. Timmar? Ja, det tar ju 2 timmar eller något. Ja, det är långt. Ja, det är 40 minuter tills du är höga, va? Eller 40 minuter tills du är höga. Ja. Ja, men då är det 2 timmar. Är det någon som har en helt laglig moppe som vill utmana mig på en provkörning? Ingen som är jättenoga med det. Nej. Ja, men det är ordning reda på med körkort och... Ja. Yep. Nej, tänk på det grabbar. Ta det lugnt och så se till så att mopparna är i ordning. För det är inte värt. Det är när någonting händer. Men även om man bara blir stoppad eller rapporterad av oss. Så många gånger har jag suttit med grabbar och tjejer för den delen. Så det är fullständigt knäckta när det går upp för dem att de kanske får vänta med körkort och övningsköra och så. Men ni får en trevlig eftermiddag. Det är samma. Hur är det som med denna då? Jag gillar inte skyltar. Nej, du ska inte fixa det. Jag rullar vidare, jag har tagit lite foton och tog popparna här. Det är bara stripe över hela. Det är stripe hela motorn. Här också en. Ljudet också. Allting. Det var ju exakt som han gjorde på mig. Ja. Exakt samma rutin. Det fick han också. Ja, jag fick också det på måndags. Måndags, nej, han hade också det. Men vad fick du? Vad får man? Jag fick bara varning. Annars hade jag fått böter. Men jag flyttade till. Ja, men han kom ju för han vet det. Han sa inte. Thank you.
Jag sluta. Jag glömde sätta låsbrick. Eller sådana här locktime-mutter. Låsmotor. Det har jag inte gjort. Jag tänkte göra det. Ja. Men jag satte dit dem bara för att hålla uppe den så det blev. Men så glömde jag sätta det här. Det ska vara det. Det här är inte originalligt föran. Det är ju... Det är inte kul. Är det olagligt att fasaden sitter? Eller att det sitter med tejp? Är det olagligt att köra med en rymotor på en beta? Instagram picture. Let's go. Jävla unga det jag. Kan du inte åka äta? Ja, du kommer inte på det här. Jag har samt från det här. Det blir mer snyggt. Ja, om du tar på mappen och så har du på dina bilar. Åh, kul! Det där, han hade ett ringrör. Han är inte fortare. Det där är inte okej. Det var dragen V-ring. Det var dragen V-ring. Nej. Och han har lätta vitter. Större munsticka. Ja, exakt. Tack. Jag tänker du som inte har gejtskylt. Jag kan inte... Det är rätt många som nubbar idag. Så att du kan... Det där är från en lastbil, tror jag. Du kollar inte på min heller. Men han kollade, han tog inte, ingen tog upp på min uppe. Jag kunde säga. Alltså, de bryr sig inte, de driver ju bara med dig såklart. Han tog bild mitt rör, han tog bild han var nog med kund igenom det här. Hej, du har lapp, bro. Nej, bro. Jag heter på Max. Hej! Inte ropa. Hej! Han var fint. Vad tror du? Ja, jävla kul. Hon kallar inte på någonting förutom hennes skit. Han skit, han har ingenting på den. De bryr sig inte om trivlar, men de bryr sig om regnlåsarna bara. De bryr sig inte om mitt rör. Det är trivlar i delen.